Välkomna till Nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med nyheter upplästa med tydlig och långsam röst. Dessutom har ni bilder till nyheterna, ordlistor med förklaringar på svåra ord, plus 2 frågor till varje nyhet som ni kan svara på, och sen hittar ni rätt svar under filmen i filmbeskrivningen. Glöm inte att ni kan sätta på undertexter på svenska eller på ert hemspråk. Dagens första nyhet handlar om att det är svårare att få hjälp i Sverige. Men först tittar vi på ordlistan här uppe. En myndighet, det är en statlig organisation som har ansvar för olika samhällsfrågor. Till exempel Försäkringskassan eller Skatteverket. Det är exempel på myndigheter. Sjukskriven, det är man när man är sjuk, man är för sjuk för att arbeta och man får vara hemma från jobbet. Då är man sjukskriven. Försäkringskassan är en myndighet som betalar ut pengar till personer som är sjuka eller har andra behov. Hemlös ser ni på bilden här. Det är en person som inte har någonstans att bo. Personen har inget hem. Så lös, till exempel barnlös, det betyder att jag har inga barn. Lös. Hemlös, inget hem. Barnlös, inga barn. Socialtjänsten, det är en del av kommunen som hjälper människor som har det svårt. Även kallat socialen. Stadsmissionen är en organisation som hjälper människor i nöd. Till exempel de som saknar mat eller boende. Det blir allt svårare för sjuka och fattiga människor i Sverige att få stöd och hjälp från myndigheterna. Fler människor behöver också hjälp med mat, enligt en undersökning från organisationen Stadsmissionen. Många som är sjuka får vänta länge på pengar från Försäkringskassan. Och vissa får inga pengar alls. En av dem som har haft problem är Claes Dettrumf. Han blev sjukskriven och behövde stöd, men pengarna från Försäkringskassan kom inte i tid. Vilket ledde till att han förlorade sitt hem och blev hemlös. Claes berättar att han även hade svårt att få hjälp från kommunens socialtjänst, vilket fick honom att må väldigt dåligt. Nu får han stöd från Stadsmissionen, men han tycker det är allvarligt att myndigheterna inte ger den hjälp som människor behöver. Om du behöver, lyssna på nyheten en gång till. Nu går vi vidare och tittar på frågorna. Första frågan. Vad visade undersökningen från Stadsmissionen? Och vad hände med Claes Dettrumf när han inte fick hjälp i tid? Alltså när han inte fick pengarna i tid. Vi går vidare till dagens andra nyhet och rubriken är Varning inför Halloween. Vår ordlista har vi en högtid. Det är en dag som firas extra. Som till exempel Halloween. Utklädd,
det är man när man klär ut sig och låtsas vara någon annan. Ofta till något läskigt på Halloween. Höstlov, det är lediga dagar för barn i skolan under hösten. Masker är något man kan ha framför ansiktet för att se ut som någon annan. Vapen eller låtsasvapen. Vapen kan ju vara en pistol eller en kniv, men låtsasvapen är en sak som ser ut som ett riktigt vapen, men är på låtsas. Rekvisita, det är föremål som används för att spela en roll eller skapa en viss stämning. Till exempel som låtsasvapen eller masker. Okej, Halloween blir allt mer populärt i Sverige och många barn klär ut sig till något skrämmande. Halloween infaller egentligen den 31 oktober, men redan nu klär många barn ut sig i skolan eftersom det är höstlov nästa vecka. Vissa skolor har regler som säger att barn inte får bära mask eller sminka sig för mycket så att det ändå går att känna igen varandra på skolan. Polisen uppmanar vuxna att prata med deras barn om deras Halloween-kostymer. Nyligen fick polisen i Södertälje rycka ut, det betyder att de fick köra till platsen, till skolan, efter att ett barn sett personer med vapen nära skolan. Men det visade sig att det var ungdomar som hade klätt ut sig för Halloween och använde låtsasvapen. Polisen tycker att saker som ser ut som vapen kan vara farliga och vill därför att vuxna ska prata med barnen om att undvika sådan rekvisita, sådana låtsasvapen som kan skrämma andra barn eller andra människor. Då tittar vi på frågorna till nyheten. Första frågan, när firar man Halloween? Och fjärde frågan, varför vill polisen att vuxna pratar med barnen om deras Halloween-kläder och deras rekvisita? Titta många gånger för att svara på frågorna. Vi går vidare till den tredje nyheten och här är rubriken att FN slår larm om klimatförändringar. Vi tittar på ordlistan. Ett utsläpp, det är skadliga gaser som släpps ut i luften från till exempel bilar och fabriker. En översvämning ser ni på bilden här, det är när vattnet stiger och täcker marken som normalt är torr, som vid stora regn. Parisavtalet, det är ett avtal mellan länder, en överenskommelse för att minska klimatförändringarna och minska utsläppen av skadliga gaser. Oväder, det är mycket dåligt väder med storm, regn eller blixtar. Förnybar energi, det är energi, alltså elektricitet, som kommer från naturen och kan återanvändas om och om igen. Som till exempel solenergi, vindenergi och även vattenenergi. Torka, det är när det är väldigt torrt under en lång tid. Det regnar inte och det saknas vatten.
Förenta nationerna, det är alltså en förkortning, FN är en förkortning av Förenta nationerna, har i en ny rapport varnat för att länderna i världen inte gör tillräckligt för att stoppa klimatförändringarna. Om utsläppen fortsätter på nuvarande nivå, alltså samma som nu, då riskerar jordens temperatur att stiga med över 3 grader enligt FN. Utsläpp från bilar, fabriker och flygplan bidrar till att klimatet blir varmare. Förra året noterades rekordhöga utsläpp globalt, alltså i hela världen. När jorden värms upp påverkas klimatet, alltså det vill säga vädret, och leder till fler oväder, torka och översvämningar. Något vi redan kan se. Inger Andersson från FN klimatavdelning säger att folk över hela världen kämpar för att klara sig i dessa förändringar. Länder har tidigare lovat att arbeta för att begränsa uppvärmningen till högst 2 grader. Helst bara 1,5 grader genom Parisavtalet. För att nå detta mål måste utsläppen minska snabbt och mer energi behöva komma från förnybara källor som vind och sol. Innan vi tittar på frågorna så vill jag bara stolt meddela att min studieplanerare som jag har skrivit äntligen är klar. Den går att ladda ner som PDF-dokument för 119 kronor. Det går att skriva ut den eller skriva direkt i dokumentet. Den har grammatikregler, grammatikövningar, studieteknik, skrivuppgifter, språkutmaningar, textmallar och exempeltexter. Viktiga resurser för din språkutveckling i svenska som andraspråk. Ni hittar länken uppe i kortet, längst uppe i videon, eller en länk till min webbshop under filmen i beskrivningen. Då går vi vidare till frågorna till nyheten. Så fråga 5. Vad säger FN kan hända om utsläppen fortsätter som nu? Vad kan hända? Och vad behöver göras för att minska uppvärmningen av klimatet? Titta många gånger och svara på frågorna. Ni hittar rätt svar i beskrivningen av filmen under filmen. Det var allt för idag. Vi ses i nästa sändning.